Bingolotto presenteras av Volkswagen personbilar, semesterresor med Apollo, Netonnet, hemelektronik på nätet eller i lagershop, och Clas Ohlson, produkter för hem, i butik och på nätet. Välkomna ska ni vara till Bingolotto i afton. Alltså som jag har längtat den här veckan för att komma hit. Jag hoppas att er vecka har varit bra också. Men det har ju varit fetisdagen, lillördag, fredagsmys, lördagsgodis. Och idag är det slarvighetens dag. Så jag har riktigt laddat upp med energi nu för att kunna ge er massor av underhållning tillsammans med mina gäster här ikväll. Och för att ni ska kunna vara med och vinna så behövs det också en lott. Är det så nu att ni inte har en lott framför er, då är det inga problem att skaffa en. Ni går nämligen bara in på www.bingolotto.se. Där hämtar ni hem en liten lott, eller också så hämtar ni en via Bingolottos app i er telefon. Och detta kan ni göra under hela programmet faktiskt. Ja, och musik, det kommer det bli mycket, det kan jag lova er, i det här programmet, av olika slag. Och vi ska naturligtvis börja som brukligt med vårat husband under ledning av Bengt Axel Mattias Bylund! Yes, där är vi igång. Och jag står här med telefonfemman. Det här är en inringning. Ni kan ringa in på 099 14 400. Och vad är det här då? Jo, det här är som färgfemman ungefär. Bakom alla de här olika siffrorna så döljer sig olika vinster. Upp till 250 000 kronor i kontanter eller en helt splitter ny Volkswagen. Och däribland massor av olika saker. 099 14 400. Alla ni med lott kan ringa in på den här inringningen. Kvällens första gäst, ja, han älskar koriander, han älskar tennis och han är helt grym på att skriva humoristiska låtar. Hade det inte varit för hans morfar så hade jag nu sagt välkommen Thomas Jönsson. Men hans morfar ville ha ett lite häftigare efternamn, så därför säger vi hej och välkomna till Thomas Järvheden. Du, jättevälkommen verkligen. Tack. Jag måste bara fråga, din morfar. Ja, det var min farfar som hette Jönsson. Nej, var det farfar? Ja, ja. Men ändå. Ja, men ändå. Du, hur kom sig Järvheden då? Det tror jag var, det här var väl på 50-talet, var väldigt stor trend då att många svenskar bytte sina tröknamn mot lite hittepågrejer. Jag tror det fanns kolumner från Skatteverket eller folkbokföringen, så att man Järv eller Gran eller det, så tillsammans med Hed eller med Sko, så blev det Järvheden. Ja, men det var ju tur, för då blev du artist tack vare det här, eller hur? Ja, annars hade jag blivit hockeyspelare. Ja. Det var det jag precis tänkte på. Det är så gott när man läser varandras tankar. Ja. Du, vad kallar du dig själv? Du håller ju på med så väldigt mycket olika saker. Stand-up, musiker. Nej, men komiker och musikartist kanske. Och det ska vi få se dig verkligen göra idag. Mm. Alltså sätta dig på prov på det här. Yes. Jag tänker en del spontana infall nämligen som jag ska ge dig. Ja, idag? Ja, men det kommer. Ja. Nu däremot så ska vi spela ettans bingo. Bland dragvinsterna kan du vinna upp till 5 000 kronor i kontanter. Du kan också få välja vinsten själv för mellan 5 000 och 25 000 kronor. Välj till exempel glittrande presenter, skönt vintermode eller skaffa en stor härlig TV. Skaffa smarta elgrejer till hemmet eller förbered framtidens resor. Du har också chans på finalspelet och 3 miljoner kronor. Lycka till! Så där, då börjar vi. Och här är det inga spontaniteter, utan här börjar vi direkt med Ivar 23. 2-3. Mm.
Olof, 63, 63. Gustav, 54, 54. Gustav, 47, 47. Gustav, 49, 49. Sannex har vi här i bild också som är med oss ikväll. Ska presentera dem senare. Vi kommer få höra mycket av dem också. Bertil 1, enkel etta. Olof 68, 68. Bertil 5, enkel femma. Niklas 37, 37. Niklas 39, 39. Det är en grym lott jag har. Gustav 58, 58. Jag ska kontrollera din lott sedan, Thomas. Niklas 35, 35. Jag bara så får varje plupp. Gustav 48, 48. Bertil 6, enkel sexa. Ivar 16, etta sexa. Niklas 34, 34. Ivar 21, 2, 1. Gustav 53, 5, 3. Olof 70, 7, 0. Bertil 12, 1, 2. Och så ser vi då min bingolottobild i tv. Skicka gärna in bilder. Gustav 60, 6, 0. Niklas 42, 4, 2. Gustav 57, 5, 7. Olof 62, 6, 2. Niklas 32, 3, 2. Niklas 36, 3, 6. Gustav 55, 5, 5. Olof 69, 6, 9. Olof 67, 6, 7. Jajamän, där var det bingo mina vänner. Ring nu in på 099 13 300 så har ni möjligheten att ta del av vårt vinst
paket, våra lådor. Och däribland finns det ju bland annat två stycken färgfemmer också. 099 13 300. Och telefonfemman, den står ju här också i studion och väntar på att få en liten uppringning. 099 14 400. Ringer ni, och då spelar vi ju alltså telefonfemman, där det finns vinster upp till 250 000 kronor att vinna i kontanter, eller vad säger som en helt ny splitter ny Volkswagen. Kvällens första gäst har jag ju pratat med. Han sitter ju faktiskt precis bredvid mig. Kvällens andra gäster har ni sett en glimt av, men nu ska ni också få höra dem. Det här är ju ett välprisat och välmeriterat dansband. Och nästa vecka, ja, då ska de vara med i Melodifestivalen. Men de laddar liksom upp för att vara här. Jag pratar om dansbandens nöjespark, Sannex. Slår du tusen fall. På toppen av ett berg kan du höra mig skrika. Vi är starka, vi är unika. Och du fick mig tro på framtiden igen. Och du fick mig öppna båda ögonen. Och du fick mig vilja ge mer än jag tar. Och du fick mig vilja vara underbar. Som att fylla år. Vi tänker samma och lika, för vi är starka, vi är unika. In i mitt liv och förändrar det allt. Alla alternativ slår du tusen fall. På toppen av ett berg kan du höra mig stiga. Vi är starka, vi är unika. Tänder ljus i alla mina mörka rum. Tänker samma och lika, för vi är starka, vi är unika. Och in i mitt liv, då förändrar det allt. Alla alternativ slår du tusen fall. På toppen av ett berg kan du höra mig stiga. Vi är starka, vi är unika. Ögon spelar, vi är ett och samma lag. Kan korsa alla hinder även om det tar ett tag. Vi kan segla denna skuta som vi kallar våra liv. Där ankra eller vita varber, var bestämmer vi. Du kom in i mitt liv och förändrar allt. Alla alternativ slår du tusen fall. På toppen av ett berg kan du höra mig stiga. Vi är starka. Vi är starka! Och här har vi kvällens första inringning. Telefonör, hej! Vem pratar jag med? Hej, du pratar med Maria. Hej Maria, var ringer du från? Jag ringer från Lerum. Lerum, vad har du gjort idag? Jag har passat mina barnbarn. Ja, vad heter de? De heter Moa och Alice. Ja, är de snälla eller? Ja, de är helt underbara. De är 5 och 2 år. Ja. Du, nu har du kommit fram här. Är det första gången du ringer och kommer fram? Ja, det är första gången. Ja. Visst är det roligt? Ja, det är jätteroligt. Jag tycker det är jättehäftigt alltså. Jag gläds med dig nu och så ber jag dig välja en siffra mellan 1 och 6. Ja, jag väljer ju 3. Det är min favoritsiffra. Är det? Tänk att det finns bara bra lådor här, så att det här kommer ju vara din favoritsiffra i fortsättningen också. Okej. Okay. Du vinner 25 000 kronor i kontanter. Wow! Ja visst! Det här kan du göra vad som helst med pengarna, vet du. Det är bara att... Jag vet inte om du får mynt dock som vi ser.
Vill du ha mynt, sedlar eller rätt in på kontot? Oj, jag har rätt in på kontot. Ja, det är bra. Vi väljer det. Det blir enkelt så. Ja. Hälsa barnbarnen och så får du ha en fortsatt trevlig kväll. Tack, det ska vi ha. Hej då så länge. Hej då Maria. Hej då. Ja, Lerum, det var inte så långt bort. Vi ska se vart vi hamnar nu då. Hej, vem har jag med mig här? Ja, det var Håkan från Motala. Hallå Håkan, Motala. Göta kanal någonstans där eller? Absolut. Har du sjötomt? Ja, det är bara väg emellan så är det sjötomt. Ja, men den ser man inte om man tar bilderna på rätt håll liksom så. Du Håkan? Vi flyger från våran tomt ser vi kanalbåtarna. Ni gör det ja? Häftigt. Ja. Såg ni när filmen spelades in också eller? Ja, precis. När Loffe brände förbi där liksom. Ja. Du Håkan? Ja. 1, 2, 4, 5 eller 6? Nummer 6. Vi kikar på den. Ja. Och då har vi också en siffra här, nämligen 12. 12 Håkan. Då ska vi ta vår största skärm till dig här nu. Och då ser du här att det finns massor av olika vinster. Det är resor, fixa hemma, hemelektronik, mat, pengar. Och till och med en Volkswagen T-Cross där uppe som du ser också. Värd 226 000 kronor tror jag det är allt mer. Och då gör vi så här nu att du kommer få välja ett nytt nummer snart. Men först så blandar vi de här 12 valen igen. Så jag vänder på luckorna, blandar tillbaka dem. Och nu ska du då välja en siffra 1-12. Ja, vi kör nummer 6 igen. Vi kör nummer 6, då kollar vi på den. Fixa hemma, 15 000 kronor blev det för dig Håkan. Okej. Det var väl gött att kunna fixa lite med trädgården där. Du kan ju bygga upp huset lite grann. Eller hur? Det var kanon. Ja, stort grattis Håkan. Ja, tack så mycket. Ha det så gott så länge. Hej då! Ja, hej då. Sådär. Du Thomas, jag tänkte vi skulle prata om en grej som inte alla kanske vet. Och det är ju att du har ju haft lite musikalroller också. Ja. Och de är inte helt okända. Nej. Det är ju ganska, eller hur? Ja. Och du ska ju spela musikal nu efter pandemin också förhoppningsvis. Men vad har du gjort för roller? Glada Änkan? Ja, nu ska jag egentligen göra Glada Änkan som jag egentligen räknar som en operett och i Malmö. Som. Men under pandemin så är det paus, men det kör igång till hösten. Och då spelar jag Greve Danilo som är en paradroll som Jarl Kulle har gjort och Gösta Ekman den äldre. Och så det är ganska stora skor man ska försöka kliva in där. Men det ska bli jätteroligt. Ja. Och sen så har du gjort Annie. Ja, då spelade jag Mr. Warbucks. Just det, det ser vi också på bild här bakom nu ska jag säga. Ja, titta jag blir alldeles... Det var en väldigt fin tid. Man kommer så himla nära de där barnen. Jag spelade ju hennes adoptivpappa då, i den där. Men var, alltså så här, har det här varit en dröm för dig? Eller blir du bara kastad helt plötsligt och kände att ja, varför inte? Nej, men jag har alltid gillat musikal. När jag var liten ville jag bli rockstjärna eller fakir eller clown. Nu blev jag clown då. Nu håller jag på att jobba på rockstjärna lite grann. Men musikaler har jag alltid varit väldigt svag för. Och så såg jag att några kollegor blev liksom inlurade i små musikalroller. Och så tänkte jag så här, men vänta nu, de kan ju inte ens sjunga, mina komikerkollegor. Jag kan i alla fall sjunga. Så att, nej, för de fick det bara för liksom, de har ett namn då kanske tänker ja, du. Och lite roliga och sådär. Så nu tänker jag att jag kan sjunga och jag är rolig. Då kan jag göra roliga musikalroller och det gör jag så gärna. Finns det någon musikal som du skulle vilja göra? Så jag ser väldigt mycket fram emot nu Glada Änkan. Jag är också väldigt svag för till exempel Kristina från Duvemåla. Och sen liksom Rock of Ages eller om man ska sjunga rock. Jag gillar att sjunga rock också. Du skriver ju väldigt mycket låtar och texter och sådär. Har du någon gång funderat på att du kanske skulle skriva en musikal? Ja, det har jag faktiskt funderat på. Men grejen är att jag vet inte om... Jag tror att du är likadan. Att man får 1000 idéer, men man har inte så jättelångt tålamod. Nej, och jag tänker så att romaner och hela musikaler kanske inte är min grej. Utan liksom enstaka låtar och enstaka skämt. Så det är mycket lättare att liksom få gjort. För sen när du har tillräckligt ännu mer låtar än vad du redan har så kan du sätta ihop dem sen då kanske till en musikal möjligtvis. Så kan vi göra. Tack för idén. Det skulle ju bli en rolig musikal. Ja. Och hur den kommer bli, det kommer vi också nästan få höra när jag pressar dig på lite låtar lite längre fram här nu. Just det. Ja.
Jag skulle gärna vilja påminna er nu om våran inringning, nämligen telefonfemman. Alla ni med lott kan ju ringa in på 099 14 400. Och där har ni alltså möjligheten att vinna 250 000 i kontanter. Eller varför inte en helt ny bil. Ja, den här akten, den gick ju verkligen snabbt. Och det betyder ju att det är roligt. Och det är ofta som så i det här programmet att det går snabbt till nästa akt. När vi kommer tillbaka, då ska vi nämligen få höra Thomas sjunga. Är du beredd på det? Ja. Vet du vilken låt du ska köra? Ja, jag tror det. Ja, ja, bra. Det blir tvåans bingo och det blir så mycket, mycket mer av allting. Vi ses igen om en liten stund. Hej då! Jag blev riktigt glad när jag vann 70 000 på spelet Råttfällan i söndag. Tre. Tre. Thomas, kör du. Aj! Och så var vi där. Oj, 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 50 000. Du har ju 70 000, Carolina. Är det sant? Ja! Tack så mycket för vinsten, Bingo Lotto. Ja, varmt välkomna tillbaka ska ni vara. Det var ju Carolina från Gävle som hade lyckan att komma fram och vinna 70 000. Och nu är det din tur där hemma att ha chansen att vinna på telefonfemman 099 14 400. Ringer ni, alla ni med lott kan ringa in. Och här finns alltså massor av olika vinster. Vi spelar den som färgfemman och man kan vinna till exempel 250 000 i kontanter eller en splitter ny Volkswagen. Så det finns massor av härliga saker här. 099 14 400, alltså telefonfemman. Du, och just det, jag ska ju säga en grej också. Det är bara en minut kvar på den. Va? På vad? Ja, det är bara en minut kvar på telefonfemman. Ja, okej. Okay. Sånt får man inte glömma, Thomas. Aha. Du, vi har ju också en minut nu. Ja. Eller kanske till och med lite mer. Men du, Sannex som är med oss, de ska vara med i Melodifestivalen på lördag. Mm. Jag vet... Men jag tror att du har haft lite ambitioner på Melodifestivalen också, eller? Jo, men jag har tänkt att liva upp det där stället. Ja. Och jag brukar skicka in kanske en av tio låtar jag gör, känner jag så att det här skulle kunna gå i Mello faktiskt. Ja, då får man gott självförtroende och skickar in. Ja, men så kommer de aldrig med. De är nog för knasiga kanske. Liksom. Ja. Ja. Vad har du för titlar då som du har skickat in så ska jag gallra lite? Ja, en som inte kom med som jag ska sjunga här senare idag, den heter Ful i DNA. Den borde kommit med, tycker jag. Ja. Sen har jag gjort en som heter Idioter, den kom inte med. Nej. En som heter Hårdrockare, en som heter Apokalypso, en som heter När du andas, och som handlar om dålig andedräkt. Och sen så har vi en som heter Den största kärleken, som är en hyllning. Ja, det var ju till sist en väldigt glad titel på slutet. Ja, det är en hyllning till moderskapet med en twist. Kan vi få höra den då kanske just, om vi väljer ut den? En liten snutt kanske. Ja. Det är kanske en av mina starkaste låtöppningar, för den flirtar lite med Melodifestivalen, med den här Dina bröster som svalor som häckar. Ja, den gamla, här, den här är lite mer så här... Dina bröst är som svalor som flugit in i en lastbil, men det gör ingenting. Det finns en anledning. Det är liksom till moderskapet, så va. Ja, ja. Så en liten twist på refrängen är lite här. Och när du säger till mig att du älskar mig, ja då känner jag likadant. Jag fucking älskar mig. Jag fucking älskar mig. Ja, det, då vänder det där igen. Det är väldigt självgod låt för det där. Finns på Spotify. Ja, finns på Spotify. Den är fin. Ja, du, jag tror att det väcker en liten känsla av mig att vilja köra bingot också nu. Varsågod. Ja, så nu kör vi helt enkelt tvåans bingo. Så där, då är vi igång. Vi kör Bertil 12, 1-2. Ivar 25, 2-5. Jag hatar det nu. Bertil 14, 1-4. Gustav 52, 5-2. Bertil 15, 1-5.
Niklas 38, 38. Ivar 20, 2-0. Niklas 43, 4-3. Ivar 19, 1-9. Olof 69, 6-9. Bertil 6, enkel 6. Bertil 3, enkel 3. Gustav 53, 5-3. Olof 70, 7-0. Gustav 51, 5-1. Olof 61, 6-1. Olof 73, 7-3. Niklas 44, 4-4. Ivar 28, 2-8. Gustav 50, 5-0. Bertil 13, 1-3. Bertil 11, 1-1. Olof 74, 7-4. Bertil 8, enkel 8. Där var det bingo, kära vänner. Jag hoppas ni hade lyckats med er. 099 13 300 ringer ni in för att ta del av våra lådor. Och det finns ju två stycken färgfemmer kvar av de fyra lådorna som finns där borta. 099 13 300 alltså. Nu så ska vi också sätta igång vårat välbekanta Julia som vi har tagit in i studion igen. Här står hon. Hon är helt orörd än så länge. Och ikväll så ska ni alltså kunna ringa på henne 099 25 500 och ha chansen att vinna upp till 500 000 kronor. Och ni ser det att det finns ett fält här på 500 000. Och nu ska vi sätta till ett nytt fält här också. Vi tar det precis där, tycker jag känns lite bra. Så, vilket gör att vi har två fält på 500 000 kronor nu. 099 25 500, alla ni med lott kan alltså ringa in. Oh, nu ringer det in. Hej, hej, vem är jag med mig? Arne Nilsson, vi kommer från Bankeryd. Från Markaryd, sa du det? Nej, Bankeryd. Bankeryd, Arne. Underbart. Arne, du har kommit in på telefonfemman nu. Har du en trevlig kväll? Ja, det har jag. Sitter hos mor och spelar bingolotto. Ja, du, vad har du för lott? Har du köpt den digitalt eller har du köpt den via någon förening? Eller i... Nej, det har jag köpt i en vanlig kiosk. I en vanlig kiosk, ja. Vad gillar du för sport annars då? Jag har inga fritidsintressen just nu. Nej, okej. Okay. jag tycker så härligt för att vi pratar sport och vi pratar fritid. Det kan bli vad som helst här nu, fast det blev ingenting. Nej. Du, Arne... Ja. Du ska välja en siffra här så ska vi börja beta av den här underbara telefonfemman. Ja. Jag tar nummer 13. Vi börjar med nummer 13. Jag knäpper kavajen för det sägs ge god tur. Vi tittar här nu. Och då, det är bra. 45 000 inredning. Oj. Du är redan hemma kan man säga och ändå har du frikort nu på resten av passagen här.
Vi tar en siffra till. Jag tar nummer 16. Ja, och du vet ju att vi håller på tills vi får samma färg två gånger. Då är det slut. Ja. 16, då kollar vi där. Ja, det är bra. 45 000 i mat där också. Oh, underbart! 90 000 redan. Är morsan glad? Ja, mamma är glad. Ja, mamma är glad. Vilken siffra ska vi ta nu? Ta nummer 20. Jag hör att din entusiasm går upp för varje nummer här nu. Ja. 20. Det här är bra! 30 000 kronor att resa för också sen. Åh, herregud. Ja, du, det är bra. Svär på bara. Jag kan inte göra det, men du kan göra det hemma. Vilken ska vi ta nu? Nummer 19. Nummer 19? Vi ska kolla här nu. Och då ser vi att där blev det tjockt, där blev det en blå igen. Men du, det här är alltså 45 000 mat, 45 000 inredning, 30 000 resa. Det är 120 000 i vinster det här. Tack så mycket. Ja, det är grymt, Arne. Vi kan ju kolla här på nummer 24 fick jag till mig här nu. Där låg 250 000 kronor, men den är ju ointressant nu. Underbart, Arne. Har det så gott i Bankaryd? Bankeryd, ja, det är bra. Ja, hej då ja. Så länge. Hej då. Ja. Och alla ni där hemma nu som sitter och tänker att Arne hade tur. Titta på era serie- och lottnummer, för nu kan det vara eran tur. Snön lyser vist över hela landet, så nu gäller det att passa på. Här kommer sport- och fritidsprylar för 5 000 kronor till er tre som har följande serie- och lottnummer. 7 722 30 532 7 727 30 495 7 724 47 564 Här kommer något för såväl läckergommar som vrålhungriga tonåringar. Mat för 5 000 kronor. Den hamnar hos er två som har serie- och lottnummer. 7 721 50 046 7 726 27 196 Samma stolar, bord och soffor år efter år. Dags för lite förnyelse i hemmet. Här kommer möbler och heminredning för 25 000 kronor till dig med följande serie- och lottnummer. 7 728 24 069 Ja, stort grattis till er som hade rätt serie- och lottnummer. Jag står här vid Julia, 099 25 500. Kan ni ringa in och ha chansen att komma fram här i Bingolotto live och vinna. Titta här närmare, kom. 500 000 kronor. Ja, så mycket kan det bli om man ringer in till 099 25 500 Julia. Alltså. Nu står han beredd på scenen. Han har gjort 4 stycken skivor och han har blivit streamad över 20 miljoner gånger på Spotify. Men vad är väl Spotify när vi har honom här live i studion? Lyssna nu, här kommer han. Thomas Järveden. På de som opererat om sig och blivit heta. Och folk som attraheras av dem och sen gifter sig utan att veta. De tror om vad de fin att avla på. Tänk vilken kock de kommer på. För man kan fylla sina bröst och man kan förlänga om sin kropp och fettsuga magen och låret. Pumpa upp sina läppar, kindben och skinka. Rädda till sin näsa, botoxa och sminka. Vem hade följt i det något? I månader går mamman runt med ångest. Ungen kan bli svinfri. Tänk
om pappan synar bluffen. Tycker kanske inte det är skitkul. Men mor har redan sin förklaring klar. Barnet brås på sin fula far. Så man kan fylla sina bröst och man kan förlänga håret. Shapea om sin kropp och fettsuga magen och låret. Pumpa upp sina läppar, kindben och skinka. Rädda till sin näsa, botoxa och sminka. Men man är ful i det något om man har ett face som är förfärligt. Kan det vara bättre att leva ärligt? Då ser partnern vad man bär för arvsanlag. Och sen kan man operera sina barn. Man kan fylla deras bröst, man kan förlänga håret. Shapea om deras kropp, fettsuga magen och låret. Pumpa upp deras läppar, kindben och skinka. Rätta till deras näsa, botoxa och sminka. Man kan fylla sina bröst och man kan förlänga håret. Shapea om sin kropp och fettsuga magen och låret. Pumpa upp sina läppar, kindben och skinka. Rädda till sin näsa, botoxa och sminka. Men man är ful i DNA. Man är ful i DNA. Ja, man är ful i DNA. Ja visst, Thomas Järvheden uppbackade av vårt eminenta husband. Hejsan, vem har jag med mig här? Ja, det var Anna-Stina. Vad sa du? Anna-Stina sa du, va? Ja, Hilmarsson. Hej, var ringer du från? Hej, Sunne. Sunne, ja. Där har jag varit naturligtvis åkt skidor när man var där med skolan. Sen så, det har jag. Ja, och sen så finns det väl ett gymnasium också för musikal där, va? Ja. Ja, men det kan, jag tror det, men jag är inte helt säker heller faktiskt. Du, Anna-Stina. Ja. Anstin, vilken låda vill du ta? Jag tar nummer ett, tror jag. Vi tar nummer ett. Ja. Och så kollar vi här och då ser vi att det blir hemelektronik för 20 000 kronor. Ja, och det kan ju vara då allt ifrån en tv till en, ja, kanske dator och lite annat gott som du kan behöva. Ja. Ja, vi skickar upp det till Sunnerö. Ja, tack. Ja, så får de fortsätta trevlig afton. Ja, tack. Hej då med dig. Hej då. Hej då. Hej. Hejsan. Hej. Hej, tjenare, vad heter du? Hans Samuelsson. Hej Hans, du, var ringer du ifrån? Moheda. Moheden i Småland? Ja. Mm. Du, hur har din dag sett ut idag? Ja, det har varit lite grann och jobba i trädgården med snön och ja. Ut. Och, ja, men har ni, är det någon snö kvar? I Göteborg försvann den idag skulle jag nog säga. Ja, jag håller ett par decimeter kvar i alla fall. Ja, ja, vad gott. Men när du jobbar i snön, gjorde du snöänglar då eller? Nej, jag röjde bara. Okej. Du, Hans, du har ju tvåan, fyran och femman kvar här nu att välja mellan. Vilken ska vi ta? Jag tar fyran. Vi tar fyran. Och då kikar vi på den och då ser vi det att det är färgfemman. Ja, det är liksom den där fina vinsten här. Och du vet ju hur det här fungerar. Vi fortsätter till. Jag vet hur det fungerar, ja. Vilken ska vi, vilket siffra ska vi börja med? Du börjar med en sexa. En sexa, den har vi här nära. Och då kikar vi på den och då börjar vi faktiskt med 50 000 kronor i mat. Köttbullar, mjölk och spaghetti för 50 000. Det är ju kanonbra. Ja, det är bra. Ja. Vad vill du ha nu för nummer? 25. 25. Den har vi här. Oh, det var otur där Hans. Men du, det var ändå tur att du tog dem i den ordningen. För nu fick du 50 000 istället för 25 000. Den vänder vi bort. 50 000 ja, okay. Blir det Hans. Det är inte så dumt det. Ja. Det här är jättebra. Ja. Ha det så gott, Hans. Tack så mycket. Hej då så länge. Hej då. Hej, hej. Så,
Nu ska vi prata med Sannex. Sannex-killarna om Melodifestivalen. Hej! Alltså, har ni tid att vara med i Bingolotto idag? Absolut, men jag... Precis kom du nu när jag tog ett chips. Ja, det är bra. Men det är bra. Käka på, för att det är så här vi kommer sitta på lördag och käka när vi tittar på er. Är det så? Ja, och då ska ni leverera underhållning i toppklass, eller hur? Precis som idag. Ja, det hoppas vi. Det är sista dagen vi får äta sånt här. Ja, bra. Allt ska vara tomt här sen. Du, alltså, hur går uppladdningen? Vad har ni gjort veckan innan ni kom hit nu? Just veckan innan nu har väl varit lugnare i så fall än veckorna ännu tidigare. För att det har varit mycket flängande till Stockholm upp och ner och ingen av oss bor ju där. Nej. Prova kläder, lära sig låtar, lära sig någon form av steg. Jag la märke till en grej med era kläder. Ni har olika kavajer och sånt där, va? Ni har vita byxor och vita skor allihopa. Men det är bara du som har sundriga kläder. Tänk att jag satt precis och tänkte, har de inte ens råd med hela kläder? Nej, men det är det nya. Ja, det är det. Det är du som är så gammal. Ja, ja. Men hur är det med, vad ska ni ha för kläder på er då? Precis. Vi passar på det, men vi ska vara... Ja, man får inte säga det. Nej, vi håller på det. Ja, ja, ja. Men det kommer nog att bli en fin överraskning. Låten som ni ställer upp med. Thomas hade ju skickat in låtar många gånger. Har ni skickat in många gånger, eller? Man kan säga så här att den här gången när vi faktiskt kom med så är första gången när vi gjorde ett samlat grepp. Allt från oss i bandet till skivbolag. Där vi bestämde oss 100% så här vill vi ha det. Just det. Men med det sagt så har vi skickat in tidigare. Men då har det mer varit liksom att man skickar in en låt och hoppas på det bästa. Nu finns det vi är många som har jobbat hårt med det här helt enkelt. Men själva numret här nu då, är ni alla med och kreerar det? Eller liksom, har ni in annat folk som sätter ihop? Eller är det... Alltså, vi är väl inte kända för att vara så jättebra på att dansa på det sättet kanske. Och vi kanske inte ska utlova för mycket dans. Nej. Men jag får ju säga att det finns ett crew runt omkring Melodifestivalen som är helt fantastiska. Så de har satt igång de här träbenen lite grann. Kan vi inte bara testa en grej nu? Det här var rent spontant när du sa att vi inte är kända för att dansa. Jag testar mycket. Kan inte ni peka, jag räknar till tre, så pekar ni på den personen som dansar bäst. För ni är ju ändå dansband också, eller hur? Så vem dansar bäst av er fyra? Peka nu. Fast det är olika former av dans. Det blev 2-2 alltså. Ja, men det är nu lite olika former av dans. Patrik kan ju faktiskt dansa så som vår publik dansar. Ja. Jag försöker ju och titta på Magnus Carlsson och lära mig att vifta på höfterna lite. Men låten då, jag måste ha ut en grej av er sen. Men låten, vi sågs i Nashville en gång och då var du där och skrev låtar. Ja. Var är den här låten skriven någonstans? Du, vi vet så otroligt lite om den här låten, måste jag säga. För att vi, väldigt, väldigt, väldigt kort, när vi träffades på skivbolaget första gången och sa Melodifestivalen, ja, snälla. Okej, vad tycker ni om den här låten? Fantastiskt, den här låten måste vi få. Ge oss låten. Vad heter den? All Inclusive. Så vi ska få folk att bara längta iväg. Du vet, det här och sommar och äta gött och och sådär. Men om själva låten i det här fallet vet vi lite. Du, nu måste jag bara fråga en sak. Jag måste ha en grej, för det här gör jag för tv-tittarnas skull också. Ni måste berätta om en sak på lördag som vi alla där hemma kan sitta och titta. Det fick vi reda på veckan innan. Det där fick vi reda på att de skulle göra. Den där minen, den där grejen, någonting. Alltså, oj, oförberedd fråga, men då måste jag nästan säga att ni måste titta lite extra på ett par väldigt, väldigt stora muskler som kommer dyka upp. Okej. Okay. Ja. Muskler som dyker upp. Ja, men det är bra. Ja. Då har vi en deal där. Jag vet inte varför jag sa det. Men, Det är bra. Då vet vi det. Titta på muskler på lördag. Nu, mina vänner, så vill jag påminna om Julia. 099 25 500. Ring in och då har ni alltså chansen att vinna upp till 500 000 kronor. 099 25 500. Alla ni med lott. Ja, jag tänker så här att vi måste avsluta den här akten på ett bingosätt. Men Mello har snott det av oss. Här kommer konfetti, tror jag. Vi ses igen om en stund. Hej då! Bingolotto presenteras av Volkswagen Personbilar och semesterresor med Apollo. Lotto presenteras av NetOnNet, hemelektronik på nätet eller i lagershop, och Clas Ohlson, produkter för hem i butik och på nätet.
Ja, det var lite nostalgiklipp med Janne Bylund och Mattias Bylund. Det är ett samarbete. Här står jag vid Julia, 099 25 500. Kan alla ni med lott ringa in. Så har ni alltså chansen att vinna 500 000 kronor på det här fina julet. 099 25 500. Och det är bara en minut kvar från och med nu. Så, nu ska vi, jag går tillbaka in i den. Ska jag gå in? Förlåt. Jag går iväg bara. Jag har ju en jätterolig grej att visa. Som jag dessutom själv är med i. Så att, ja, jag kan skylla på det här klippet att jag blev lite snurrig nu. Titta här får ni se. Den nya folksporten padel har tagit Sverige med storm. Nu kan också du träffa dina vänner på padelbanan. För här kommer all utrustning du behöver. Tillsammans med instruktör och hyra för banan. Paketet är värt 10 000 kronor och går till dig med serie och lottnummer 7726 44 814. Ja, stort grattis. Det var ett omskakande äventyr det där måste jag säga. Hur är det med eran paddelkunskap? Ja, jag spelar. Jag tycker det är jättekul. Ja. Andreas? Ja, faktum var att jag hakar på Camilla Läckberg sa en gång. Du måste följa med och jag blev helt hooked. Så att min första var paddelgrej var med henne. Jag ska säga välkomna till er också. För att vi har ju många nya tittare. Thomas och Andreas som är gäster med oss ikväll. Och vi ska få höra lite fler låtar av er också sen. Och en sak som jag är sugen på att höra. Vi ska nämligen spela treans bingo nu. Jag vet att du känner Alfons Åberg lite väl till rösten. Ja, jag brukar köra lite Alfons imitationer och sådär. Kan inte Alfons på treans bingo? Jag tror att vi ska köra den kameran då. Ja, vi får se hur det kan låta. Ja. Det här är Alfons Åberg. Han är glad. Han ska få spela bingo. Låt dem med pappa. Hoppas vi vinner 1 miljon. Då kanske jag kan få en ny tröja istället för den här bruna stickade som jag alltid har. Nej, säger pappa. Du får ha samma tills du flyttar hemifrån. Ja. Och hur säger han? Ja. Hej, treans bingo. Tyst du, Alfons. Nu börjar treans bingo. Ja, så är vi igång med treans bingo. Niklas, 38. 3-8. Sen har vi Ivar, 16. 1-6. Det är min jullåt de spelar. Bertil 8. Enkel 8. Gustav 58. 5-8. Bertil 11. 1-1. Niklas 37, 3-7. Gustav 60, 6-0. Olof 70, 7-0. Gustav 56, 5-6. Och här ser vi resten av gänget i Sannex. Hej, hej. Bertil 6, enkel 6. Ja, det är 4. Oj. Ivar 26, 2-6. Niklas 45, 4-5. Niklas 32, 3-2. Olof 62, 6-2. Olof 64, 6-4. Niklas 42, 4-2.
Bertil 14, etta 4. Gustav 55, femma, femma. Sannas för dig. Jag har bara utspritt. Du får köpa min låt. Gustav 49, 4, 9. Ivar 20, 2, 0. Olof 68, 6, 8. Ivar 25, 2, 5. Olof 61, 6, 1. Och det är bingo i Sannexoffan. Bertil 3. Enkel trea. Bingo! Där var det bingo. 099 13 300 ringer ni in på lådorna som finns kvar här. Och det var bingo också i Sannexsoffan där borta. Stort grattis till er. Ring in till bra, oss i programmet. Bra. Nu, alla ni som kanske inte fick bingo, däribland jag, vi kan ringa in på slutspelet. Men vi ska se vad det blir för något ikväll. Slutspelet alltså, 099 26 600. Men vad blir det? Då ser vi här. Oj, hoppsan, hoppsan! Det blir alltså en Volkswagen T-Cross. Värde 226 400 kronor. Alla ni som inte har fått bingo kan alltså ringa in på den. 099 26 600. En splitter ny bil alltså. Och inget bingo. 099 26 600. Sådär. Nu ska vi också se vad vi har för vinnare i Julia. Hej, vad heter du och var kommer du ifrån? Ja, hejsan. Jag heter Leif och kommer från Alvesta. Ja, tjenare Leif. Du har ju kommit fram här nu på Julia. Ja, precis. Ja, jag gör så här att jag börjar liksom snurra igång henne nu. Och ja, det här är ju klassiskt. Jag kommer hålla min hand ovanför den här röda knappen. Och du Leif, ja, du säger stopp precis när du vill. Ja. Stopp. Där stoppar vi. Okej, ja. Alvesta, vi håller tummarna nu. Ska vi se här. Ja, stopp. Ja, jag har stoppat. Det är lite fördröjning på din tv nu. Men det du hör är rätt. För du har mig i luren nu, men du tittar lite sent. Ja. Det är mycket Småland. Jag är i bingolotto idag. Okej, här kommer du. Kom igen då. Titta här. Nej, är det sant? Kan det vara så? Ja, det är ju helt otroligt! Det är helt otroligt! Leif! Oj, oj, oj! Leif! Tacka, tacka! Leif! Så trevligt! Men vad har du gjort? Du. Det är inte sant. Jo, det är ju sant. Det är sant. Ja, du kan ju titta på reprisen om du vill. Ja, otroligt. Du, Leif. Stort grattis och hoppas att vi får se dig kanske i något litet klipp med en grattisfilm någon gång på detta. Ja, underbart. Tack så mycket. Tusen tack. Tusen tack själv. Hej då Leif. Hej då. Ja, hej hej. Oj, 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 oj. Ja, så kan det gå. Jag måste fråga er om er musik. Ni är ju båda entreprenörer inom att skriva musik. Mm. Skriver mycket musik. Mycket nya låtar och så vidare. Men hur är det med liksom covers och sådär, Andreas? Hur är det? Kör ni covers i Sannex också? Ja, men det gör vi faktiskt. Vi är ute på en vanlig kväll så spelar vi väl kanske 70-80% eget och så resten covers då. Men kör man covers precis som de är då? Alltså, ändrar man på dem eller liksom? Det är väldigt olika. Ibland så vill man köra planka, vilket innebär att man liksom gör exakt som man har varit. Mm. Men ibland så vill man även sätta en egen touch på det. Ja. Vi gjorde en cover en gång på en låt som heter Rotlös. Just som det handlar om en massa ångest och sånt. Och då tänkte vi på att vi har ju kids som gillar vår musik. Ja, så vi fick ju filmer och skickade till oss för jätteglada 8-åringar som sjöng liksom att de var rotlösa där. Okej, men hur, Thomas?
Ja, men jag gör en och annan cover ibland, men då ändrar jag ju mycket i texten. Så, att, okay. Så kallar jag, för, jag kallar det för bra mycket sämre. Det är mitt sätt att vara med i Så mycket bättre, fast ändå inte sådär. Okej, okay, ja, du ser alla chanser, det gillar jag. Ja. Du är ju entreprenör, men alltså, hur kan du låta då? Alltså, ja, men jag har gjort om en låt som heter, om jag får spela smakprov då, på When a Man Loves a Woman, den gamla klassiska låten. Ja. Jag hade en liten kul tanke på att det var tur att den skrevs när den skrevs. För att idag hade det blivit så otroligt krångligt att skriva den. Eftersom den ska, ja, om den skulle inkludera alla som samhället ser ut idag. Då. Ja. Och då, du kommer få höra att det blir nästan omöjligt. Ja. When a man or a woman or a transgender loves a woman or a man or a transgender can't keep his or her or her mind on nothing else. He or she or he'll trade the world for the good thing he or she or he found. If she or he or he is bad, he or she or he can't see it. She or he or he can do no wrong. Turn his or her or her back on his or her or her best friend. If he or she or he puts him or her or her down. Yeah. Stick it. Well, this man or a woman or a transgender loves a woman or a man or a transgender or a non-binary. Icke-binär också. And I gave you everything I got. Ooh, baby. Eller person ska det vara. Trying to hold on to your precious love. So person, person, please don't treat me bad. Nu blir det krångligt. When a man or a woman or a transgender or non-binary loves a woman or a man or a transgender or non-binary deep down in his or her or his soul he or she or she can bring him or her or her such misery. Själva. Det här är ett program som har väldigt mycket underhållning. Men när Thomas fortsätter sjunga så vill jag påminna om slutspelet. Vi har alltså en helt ny bil för alla er som inte har fått bingo. Ring in 099-26-600. Här har vi den. Fantastiskt. 099-26-600. Nu ska vi snart avsluta kvällen. Vi är strax tillbaka och då ska vi föra Sannex sjunga också. Vi ses igen. Hej då så länge. Ja, men hej och varmt välkomna tillbaka till Bingolotto. Tänk, här står jag vid slutspelets vinstchans, nämligen en helt ny Volkswagen T-Cross värd 226 000 kronor. Det är ju helt fantastiskt. Har ni inte fått bingo så kan ni alltså ringa in på 099 26 600 och vinna den här bilen. Det är värt lite konfetti tycker jag. Vi bränner av lite upp här nu så det skvalpar ner här. 099 26 600 alltså. Och nu så ska vi ta kvällens två lådtelefonörer som vi har kvar här. Hej, vad heter du? Hej, jag heter Miranda Sjökvist och jag ringer från Örebro. Hej Miranda från Örebro. Du? Hej. Det här finns två lådor och jag vet att de är ganska roliga. Vill du ha tvåan eller femman? Jag tar tvåan, tack. Vi tar tvåan, så tittar vi i den. Och då blir det liv i luckan. Liv i luckan, Miranda. Och Miranda, så här är det. Du har nu vunnit 25 000 kronor kontant. Ja. Okej. Okay. Men här ovanför mig nu så åker det ner två stycken luckor. En A och en B. En av de luckorna innehåller en dubblering av din vinst så att du får 50 000 kronor istället. Okej. Okay. Mm. Vilken lucka vill du välja då? Då väljer jag B. B. Då ska jag ställa mig här. För det är B där, va? Ja. Och om nu någonting ramlar ner över mig, då har du vunnit dubbelt så mycket. Om inget ramlar ner över mig, då har du vunnit 25 000 kronor. Ja, det får vi hoppas att det ramlar ner. Ja, det säger du ja. Det hoppas jag med. För din skull hoppas jag det faktiskt. Och jag har ingen aning om vad det här är. För det är liksom redaktionens överraskning mot mig. Så det kan vara vad som helst. Är du beredd, Miranda? Ja. Vi räknar. Ett. Jag ska försöka hålla ögonen öppna också. Ett. Ha. Så. Två. Tre. Det var snö. Vad härligt, Miranda. Det betyder att det var liv i luckan och du har vunnit 50 000 kronor. Ja, men jättekul. Eller hur? Tack. Och det var helt okej för mig detta också faktiskt.
Ja, men vad bra. Ja. Har det gått? Ja, men jättebra. Ja, har det gått, Miranda. Hej då. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Ja, oh, härligt. Så där, vem har jag med mig nu? Vem har jag med mig in i Bingolottos studio? I den magiska världen så har jag med mig... Nu tar du med dig Rosmarie. Åh, vad snyggt du tog den där. Rosmarie? Ja? Var ringer du ifrån? Jag ringer från Växjö. Växjö, det är ju Småland igen. Ni har invaderat ja. Bingolotto i afton. Ja. Du, det finns ju bara en låda kvar. Spännande. Vi öppnar upp den och... Alla har väl räknat ut att det är en färgfemma. Oj! Jajamän, Rosmarie. Oj! Du, och den här är nästan helt orörd skulle jag säga. Det är bara en liten låda som har gått här. Ett nummer. Vilket nummer vill du ta? Jag tar nummer 13. 13. Då tittar vi på den. Och då ser vi att... Ja... Du har vunnit 226 000 i form av en Volkswagen T-Cross! Va? Ja! Fyra däck, en motor, fyra dörrar, fem dörrar, en motorhuv. Är det på riktigt? Ja, men du får fylla på allt det innehåll själv sen. Det är bara massa problem, du vet. Oj! Du ska byta däck på våren och du ska fylla på med bensin och grejer kanske. Ja, jag får försöka ta ut med dig. Ja, du, ta en siffra till. Vi fortsätter i glädjens tecken här. Jag tar nummer 4. 4 tar vi. Vi bara öppnar upp. Det är bara 5000 i kläder också. Jättebra. Vad vill du ha med för något? Nummer 4. Nummer 4. Ja, den fick du nu. 5000 i kläder. Oj! Mm. Så nu får du ta en till här, vet du. Nu får jag ta en till, ja. Ja. Då tar vi nummer 1. Nummer 1. Då kollar vi den. Ja, där blev du faktiskt då som vi kallar det tjock. Det var samma färg. Men du, vi vänder bort den där. Volkswagen T-Cross, det är ju fantastiskt. Och så har du lite kläder att sätta på dig när du kör också. Ha det så gott så länge då. Hej då. Tack så mycket. Tack hej då. Själv. Tack själv. Hej, och nu ska hej. Vi visa vad miljonen var också bara. Jag tror att den ligger här nämligen. Jajamän, där var miljonen på nummer 17. Får du inte bingo under kvällen kan den här bilen ändå bli din. En Volkswagen T-Roc. Du behöver bara registrera dig för extra chansen för att vara med i dragningen. Och det står på baksidan av lotten hur du gör. Nej, det är... Åh, tack, jag fick precis lite avborstningshjälp av Thomas här nu. Slutspelet 099-26-600. Har ni turen så vinner ni alltså en bil på en lott där ni inte hade bingo. 099-26-600. Tack så mycket Thomas för att du var med ikväll. Tack för att jag fick. Tack. Nästa vecka, vi kommer tillbaka. Då är det Lotta Engberg och Grönvalls. Hoppas vi ses då också. Men nu ska Sannex avsluta den här kvällen.
Bingolotto presenterades av Volkswagen personbilar, semesterresor med Apollo, Net-on-net, hemelektronik på nätet eller i lagershop, och Clas Ohlson, produkter för hem i butik och på nätet.